Jaha, låter jag. Nu är det upp och hoppa. När solen bränner så där så kan du inte lämna det hemma. Det är ett fint varuhus som har nu mördigt. Titta så grann det blir. Tack. Ja. Det är en rejäl mössa. Ja. Och sen pappan. Ja, vad heter det? Ja, trompetaren här får komma in. Så får och sen, när ni är ute och bilar och kör och du har han med att ni ska äta någonstans så kan du bara köpa mat så har du både tallriken och muggen och knivarna och gaffna. Ja, picknick. Ja. Det är 8 stycken så ni kan vara flera stycken. Jättebra. Vad har vi Roland? Ja, Roland här får komma upp och få en liten... Tack. En liten... Och sen får ni köpa sedel där borta hos Gerd. Sånt ja. Så Roland, kom nu till mig här. Ska du få något gott? För sånt har ni inte där uppe där du bor. Spillekaga. Har du ätit sån spillekaga? Ja, och den är bagad i Hässleholm. Det var det bagade i 4 år. Han har varit bagad. Ja, bagade och konditor. Bagade och konditor. Ja. Ja, visst. Det var väldigt svårt då när jag la med bakningen och då jag spelade. Det var så lätt att jag halkade in i baktakt. Men alltså, jag hoppas du får stor glädje av det. Och tusen tack för att du spelade. Jag har 6 barnbarn, 7 barnbarn där som har smalt på det. Då var det en polis som ska gå in till. Så du ska få ett litet troll hos dig. Karin kom med trollen. Det är väldigt gulligt, det kan du ha som lite souvenir. Ja, du ska tro. Det var så där jag sang. Titta, det var kär. Ja. Tycker jag. Ja, det var väl sött. Agora heter det. När ni har ätit upp spettkaka så har du i alla fall det kvar. Ja, just det. Ja. Ja, där ser man. Lite att äta och lite att vara som prylar. Jag ser väl den här eftermiddagen. Slut. Vad är klockan? Ja, det vet jag inte. Ingen aning. Men vi brukar ta någon slut. Ska vi ta och sjunga? Glöm inte vännerna eller något sånt där. Kan inte Stefan få spela? Vad sa du? Kan inte Stefan få spela? Men vad klockan? Det var 25. Glöm inte dina vänner, vad ska vi ta? Glöm inte dina vänner och sådär. Ja, då tar vi det. Vad säger du? Nej, jag vet det. Stefan kan väl spela? Ja, Roland, om vill du ska spela med. Ja, jag vet det, men han har bytt om det som vi vill. Han har lång resa hemma. Han var långt ovanför Stockholm. Eskilstuna. Sigtuna. Sigtuna. Vi har en låt som är på vår sede som heter Glöm inte bort dina vänner. Ja, alltså det är ju viktigt att man inte glömmer varandra, men det här stressiga samhället så är lätt att man gör det. Så man till och träffas så ofta som man vill. Men det är viktigt att man inte gör. Nu har en konferens där nu. Karin, jag kan inte Stefan få spela. Han har väl inte spelat den när han har dragspelat med. Låt dig se han, han kommer in, men han har dragspelat med sig. Vi ska se. Om det är för sen. Ja. Ska vi sjunga, eller hur har ni kommit fram till nu? Ja, vi tar i alfabetet så får de väl lunna på det. Glöm inte dina vänner heter den här låten alltså.
som är viktigt. Det finns så många nu i dessa dagar som ensamheten blott till sällskap. Nu ska jag sjunga en bit för er som heter Om himlen till Österlen.